아, 그럼 나만 뜨나요? 애들을 쓰다 빈바. All Luft kommer bara. Alltså han försöker hålla den under vatten. Det blir aldrig annan. Det är det där är det. Jävla inte. Och så leker den med en boll. Det är ju samma med som en hel del. Ja, alltså han har ju en taktik. Ja, exakt. Han har kommit, alltså han vill bara vinna. Nu kommer han ha mått i den personen. Ja, man kan vinna. Kan det? Han är en glasruta, va? För jag bara, jag såg ett huvud, jag bara... Du, jag var lite vågad att gå in där. Vi går in där, eller? Das ist ein Junge, ich bin auch so ein Reisbär.